Hej och varmt välkommen till Adobe Connect! Den här filmen riktar sig till dig som ska vara med i ett möte på Adobe Connect och som behöver kunna delta med ljud, alltså kunna slå på din mikrofon. Jag ska visa dig precis vad det är du behöver tänka på. För det första så måste du ha hörlurar eller headset. Det är jätteviktigt för annars så kan din dator orsaka en rundgång som förstör ljudet för alla andra i mötet. Vi rekommenderar headset med USB-kontakt. De är lättast att ställa in och få rätt ljud i. För det andra så behöver du veta att din dator är uppdaterad med senaste Flash player. och du behöver veta att din internetanslutning är snabb och bra. Och för det tredje så behöver du naturligtvis ha adressen till mötet och det får du av din lärare eller av den som ska leda mötet. Och när du kommer till den sidan där mötet ska vara eller snarare ingångssidan för mötet då kan du kontrollera din dator genom att klicka på den här lilla länken där det står Help. Då öppnas en ny flik och i den fliken körs det ett test av din dator. Och skulle du nu få några meddelanden här om att du bör installera saker så får du helt enkelt ta dig tid att göra det. För min dator var allt okej okay, så jag kan helt enkelt ta och stänga den här fliken igen så jag kommer tillbaka till inloggningssidan. Ibland ska man gå in med användarnamn och lösenord men det absolut vanligaste är att man ska gå in som gäst du får höra vad du får för instruktioner från den som leder ditt möte. I det här fallet ska jag gå in som gäst. Så då klickar jag på Enter as a guest och skriver mitt namn och sen klickar jag på Enter room. Och nu har jag kommit in i mötesrummet och exakt hur det ser ut in i mötesrummet det kan variera väldigt mycket för här är det den som leder mötet som bestämmer hur det ska se ut. Men det allra första jag gör när jag kommer in i ett mötesrum där jag vet att jag ska delta med ljud, det är också superviktigt. Det är att jag väljer Meeting och sedan väljer jag Audio Setup Wizard. Och då får jag upp den här guiden som jag kan gå igenom för att ställa in ljudet från min dator. I första steget kan jag spela upp ett ljud för att testa så att jag kan höra ljud från min dator. Ja, det kunde jag verkligen. Då klickar jag på Next för att gå vidare till nästa steg. Och I det här steget ska jag välja vilken mikrofon jag ska använda. Och om man har en laptop eller om man har flera olika mikrofoner så kan det vara lite besvärligt att veta vad man ska välja. För mig var det rätt enkelt för jag vet att jag har kopplat in ett Logitech headset och då är det naturligtvis det jag väljer i rutan. Men det här är faktiskt det steget som kan vara lite mäckigt att komma vidare i. Men det är ingen fara för det går att gå tillbaka hit ifall det visar sig i nästa steg att jag har valt fel. Så jag går vidare. Men när jag nu slår på att jag vill testa min mikrofon så kommer det först upp en ruta som jag måste ta hänsyn till och det är den här flashplayer Player som frågar om jag verkligen vill använda mikrofonen även om den kan bli inspelad. Och det vill jag faktiskt, så jag klickar på Allow. Och sen så kan jag då prata och se att det rör sig. Och om jag nu är osäker på om jag har valt rätt mikrofon så kan jag göra så att jag duttar lite på mikrofonen. Och om jag ser att det rör sig när jag duttar på mikrofonen, då vet jag att det är rätt mikrofon som är vald. Så nu tog jag och stoppade den och så går jag vidare till nästa steg. Och nästa steg är en möjlighet att mäta volymen på bakgrundsljud och i så fall ställa in en ljuddämpning efter det. Om du går igenom det här steget så är det superviktigt att du är ett knäpptyst, alltså klicka på Test Silence och sen var knäpptyst medan bakgrundsljudet mäts. Men jag gör helt enkelt så att jag hoppar över och väljer Next. Och då kan jag nu få bekräftelse här på att den har valt min mikrofon, att den har ställt min mikrofonvolym och att den inte har ställt in en bakgrundsnivå. Och sen klickar jag på Finish. Då vet jag att min mikrofon fungerar och jag vet att jag har ställt in den korrekt och då kan jag slå på mikrofonen helt enkelt genom att klicka på den här lilla knappen så mikrofonen blir grön. Och efter att jag har slagit på mikrofonen så kan jag också testa och höra hur högt mikrofonen låter genom att klicka på den lilla pilen bredvid mikrofonen och så välja Adjust microphone volume. Då får jag upp en sån här volymmätare och då kan jag se att jag kanske borde sänka den lite mera. I det här steget så kan man höra en hel del eko, men det är inget att oroa sig för utan det är bara för att ljudet just nu går runt, runt, runt. Men ställ in den här så att du får ett behagligt ljud och sen så klickar du på OK. Ja det var det hela. Nu kan jag prata i mötet. I möten där det är många deltagare så kan det vara så att det är en fördel att man har sin mikrofon avslagen när man inte själv ska prata. För det kommer nästan alltid lite bakgrundsljud från folk och så där. Och i så fall så slår du bara av och på mikrofonen genom att klicka på mikrofonknappen här uppe. Vi ska ta en snabb titt på lite andra grejer som är bra att känna till på Connect. Här finns en deltagarlista och här ser jag, jag Stina Student och jag har mikrofonen på. Här är min lärare. Hon ligger under rubriken Host, alltså värd i rummet. Här nere finns en chatt och här kan jag skriva meddelanden som alla ska kunna se. Men här kan jag också gå in och skicka meddelanden enbart till värdar eller presenters, som alltså föreläsare. Och Det gör jag genom att på den här lilla knappen välja Start Chat with Host till exempel. Jag har ju sett att min lärare ligger här under rubriken Host. Och då ser du att då får jag två flikar här nere i chatten så att fliken Everyone, det är när jag skriver saker som jag vill att alla ska få veta och fliken Host det är om jag vill skriva saker som bara min lärare ska kunna se. Så, inte mer med det. Vi fortsätter den här lilla rundvandringen. Här nere finns ibland i just det här mötet så finns det en ruta för File Share, det vill säga här har läraren laddat upp filer som jag ska kunna ladda hem. Och den funkar precis som man hade kunnat förvänta sig i början. Alltså jag klickar på det jag vill ladda hem och så väljer jag Save to my computer. Men sen kan det ibland vara lite otydligt vad som händer och det beror på hur din dator är inställd. För det som sen ska hända det är att det öppnas ett nytt webbläsarfönster och i det webbläsarfönstret finns en länk för att ladda hem filen. Ibland så kan det webbläsarfönstret öppnas liksom ovanpå Adobe Connect och då är det ju inte någonting man missar precis. Men ibland så kan det vara så att det istället öppnas i en ny flik och då får du ta och hålla lite koll på din skärm om du får några nya flikar här nere och så i så fall öppna den fliken och se om du kan ladda hem filen. Och sen så slutligen här uppe så finns en funktion för att räcka upp handen och den är det väldigt många som vill att man använder, speciellt när man kör med ljud så kan det vara så att man får ha ljudet avstängt för det mesta och så får man räcka upp handen om man vill säga någonting. Det är bara att klicka på den lilla knappen för att räcka upp handen och du ser att jag får en räcka upp handens symbol bredvid mitt namn. Här finns också lite andra saker jag kan göra. Jag kan till exempel hålla med eller skratta eller applådera eller bara rensa min status. Och sen så slutligen så finns det en knapp här borta för att starta min webbkamera. Och Om jag klickar på den knappen och har en webbkamera inkopplad så får jag först en liten förhandsgranskning av webbkameran så då kan jag le och fixa frisyren och sen när jag är nöjd med min bild så klickar jag på Start sharing och då kommer alla i mötet att kunna se mig. Ja det var det hela. Lycka till med Adobe Connect! Hejdå!